Hi. That's me. That's all the other ones. We should be in here. Nu vill inte du dö. Det är läggat, Rydeman. Ta en vapen och lägga på. Det är inte ditt vapen. Alltså, ni är inte vapen. Alltså, Rydeman, nej, det är alltså. Det är idiot. Därför att man går in i... Han är inte roll och mitt. Kanske av nu. Nej, han dog inte när han är av en dog. Det funkar det. Det borde ha en voice chat på LOL. Bara skill. Just chilling. Match. Nej, jag träffade inte genom kycklingen. Han... Nej! Det här blir jävla... Det är sämst. Absolut sämst. Absolut sämst. Sticka mig snälla. Enemy is the crew. Det var... Han har 30 sekunder inte hela jävla Afrika på sig. The new time. Det är fan skit! When you're shit, but they're more shit. Här. Släng allting över kanten. Ge Filip lite vapen. Hela orden. Jag kastar av på något. Nu är Dynamic Cross här. Ej, chilla, jag måste sätta på Dynamic igen. Nej, svårt. Oh my god, korta. Ja, men nu är ni inte va? Nej, det är bara... Jag såg dem inte ens! Jag förlorade resolution att den ser dem, jag började ta två i spår. Vad fan händer? Hallå? Du måste köpa 4K skärm och mycket bättre skills. Okej, fattar du? Jag hoppas gott, enkelt. Hallå? Ja, hallå? Det är inte sådär spelet ska fungera. Oh my god! Jag knivade bara in. Han var en main savare. Ingen säger vem den brann, det känns det. Där då! Nej, det är bara det som... Nej, nej!